Då vi drar vidare, guy. Så boys, välkomna. Sorry för att jag var tvungen att starta om typ 2000 gånger. Men I'm back liksom. Tja, förlåt för det jag gjorde. Var inte... Alltså du kan inte skylla bort dig på din bror. Yes, alltså. Odare langer, alltså. Lögnare. Merci bre, du kan inte... Alltså. Du är helt... Show Liverpool! Ja, sa jag rätt nu eller? Jag ska. Bap. Fuck the gun. Fuck det. Vi laggar inte. Ska vara invald. Byggare bomb. Wow. Saudara. Liverpool är fortfarande inne eller? Wow. Ja, brus, nice. Fuck the gun. Wow. Say that you love me, who me. Number hall, left show. Halv sex säger jag. Hörrni, vi drar det. Oh shit, what? Nej, säg inte att det laggar igen. Nej, what? Jag trodde, hörni killar, alltså jag trodde att jag blev livrädd där. Jag trodde att jag hade blivit bannad. Men I don't know, banded. Jag behövde bara restarta mitt Fortnite. Alex Olsson är kvar eller? Wow. Så. No. Hello, alltså Zelda, alltså om det ska fortfarande vara mod så måste du spela med mig typ nu. För att jag har ingen att spela med. Kom igen, Zeldisen. Men hello, Zeldisen, alltså. Fuck det. Svara nu, Zelda. Kom igen. Det vill inte spela.
bannad idag så. Jag har sagt den. Jag don't feel. Alltså det som likar först alltså. Vem är det som likar först? Ingen än så länge. Nej, ingen vill lika först då. Mina mods alltså. Nej, jag hade nog fel. De är nog inte de värsta som finns. Wow. Nej, så laggar det. Nej. Laggas nice liver. Sälj det sen, snälla, lägg en like nu. Wow. Jag tar ju runda skinnet alltså, är så fräckt att det inte... baby. Det var tur att man har en så fräck mod, eller en så, alltså bästa modden ever, Freddan alltså, eller Elvin alltså. Tack för att du ställde upp och hjälpte mig till det här. Alltså. Varför får jag inte upp dem? Så ja. Alltså du kan inte skylla bort dig med att din brorsa gjorde så. Alltså, du kan inte vara så fräck, Alex. Det är så. Hur visste han vem jag var och sånt? Ha? Hur visste han? Säg det till mig. Exakt, du kan inte. Okej, om du är inne på min, till varenda mina lives. Okej, det är sista chansen. Gå aldrig in på någon och skrev du är det bästa på YouTube, och du ska vara inne på jättemånga lives, då blir det mod igen och jag förlåter dig. Jag lovar då, alltså då kan du få mod inne på jättemånga lives och inte säga till någon att de är bäst förutom mig. Okej, med på det. Okej, bra. Vänta, vad sa du? Alltså du får inte gå in på någon och säga att du är bäst på YouTube förutom mig, och du måste vara inne jättemycket. Fattar du? You know? Okej, bra.
till sak. Och vänta, en sista sak. Du ska avprenumerera på den där FTG. Och du måste... kan du göra live imorgon så kan vi snacka lite. Okej då. Nej. FTG och LG. FTG och LG. Hör du vad jag säger? Bra. Shit. Jag brorsan, jag live mitt uppe i en live alltså brors. Men ska vi lira? Alltså okej, jag ringer dig sen, okej? Jag ska typ äta 5:30 och sen kan jag dra ut eller något, okej? Hejdå. Jag ringer dig sen. FTG. Eller FTM tror jag. Ja, okej, bra. Hans fyra klanan. Då är vi så. Alltså det är lugnt. Gör aldrig om det va. Så är det chill. Okej, kom. Shit. Då kommer emot mig boys. Okej. Där satt det. Frick. Det där klippar det där shotet. Va? Så, aha. Tjo Liverpool. Men hej då vet Alex. Luktar den. Vad fan? What? Hur hoppar han upp på Hur hoppar han upp igenom den? How did she do that? Men tror vi så i. Men okej, streamer, jag kommer gå off nu. Jag ska gå och äta. Sen ska jag gå ut och hänga med min polare. Hej då.